Undrar vad Anders Hallin ska göra i sommar? Ja, jag har faktiskt tänkt åka ut och spela sommartider. Och vad ska Göran Fritzson hitta på då? Jag tänkte damma av från Fritzson. Helge, vad ska han för sig? Jag ska ut och turnera med mitt favorit. Och jag då? Ja, du, Jag ska komma ner med Gyllene Tider såklart. Ja, Gyllene Tider är tillbaka och i sommar åker vi på turné. Det är dags att tänka på refrängen. Sommartider, hej, sommartider, ge mig lite hund.